Hela tiden har vi Filip Unnarsson. Borta har vi The Swede. Yay! Och Chaka! Oh! I mål har vi presidenten! Där har vi John Cena. Presidenten av Faroland. Hej Swede, fan av dig. Oh, kör! Kör Filip Unnarsson! Oh my god! Vad jävla! Jag har PS4! Jävla grymt, det är bra. Här kommer Ginten! Här kommer Ginten! Oh my god! Birgitta! Så jävla! Där kommer vår maskot in! Oh my god, Abdullah! Abdullah! Oh! Kör Abdullah! Abdullah! Kommer Abdullah strax? Abdullah! Oh my god, Abdullah! Oh my god! Jävla Abdullah! Och vem kommer där borta? John Cena! Herre jävla! President av Faroland! Och jag är John Cena! Och Arvid! Okej. Okay. Oh my god. Det var bajs. Det friade du. Nej, jag kommer skjuta stenar på ett. Okej, bra gjort. Han sa ingenting. Nu ska vi köra fast i spel. Ja, fast i spel. My name is Morgan Paul. Okej då. Oh my god, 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 I fick det om Sina, bitch. The Swede is very angry. Damn, feels good to be a gangster. Här kommer The Swede. Ja, Marcus Karlsson. Jag heter Morgan Karlsson. Hej. Kom, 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 kolla här! Åh, kolla här! Han är död! Är det hasbår? Oj! Vi har slutat skolan! För resten av livet! Visa hans ord av... av någon... av en Swede, okej. Okay. Hej, John Cena! Gillar du att vara president? Ja, han är president av vem? Farolandet. Minns du mig? Jag har jaktlök! Det är nej, vår lilla land! Oj, du gjorde mål! Slå! All right, det här var den här tricksvideon. Hoppas ni gillade det, om ni gjorde det. Lämna gärna en like, det skulle göra oss väldigt glada. Prenumerera gärna om ni inte har gjort det. Se sen, hej då!